Morgonklippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exentus Biluthyrning och Luleå Hamn. Oskar, vad skulle du säga att läget i laget är inför kvällens match? Jag skulle säga att det är bra ändå. Vi hade lite en dålig första period mot Brynäs, men sen tycker jag vi studsade tillbaka lite i alla fall. Så det gäller att steppa upp och vara tydliga där ute, har vi gått igenom. Så nej, det gäller att vara med från start. Vad är det som gör att man inte är med från start? Är det för att man inte har spelat på ett tag? Ja, det kan du ligga i, men jag vet ärligt talat inte. Ibland blir det så på matcherna, men det är ju inget vi ska acceptera. Så det gäller att komma tillbaka så fort som möjligt. Nu väntar Skellefteå på hemmaplan. Går tankarna? Som vanligt kommer det en rolig match, tror jag. Heta känslor. Det gäller att få stopp på deras snabba forwards, som man säger så. De brukar vända fot som många lag gör. Så det gäller att vara med där och sen få ner puckarna bakom deras backar. För där är vi bra när vi kan snurra med dem. Så ja, det gäller att få ner puckarna deras. Senaste matchen vi mötte dem, då öppnade vi starkt och så kom de starkt på slutet. Ja, så ja, men det som jag sa, det gäller att vara med från start. Där kan man tappa matcher liksom eller få övertaget, men då gäller det att ha kvar det och inte tappa mot slut som vi gjort vissa matcher år också, utan vara starka i 60 minuter. Och det är något vi måste bevisa för varandra att vi kan nu när det börjar närma sig slutspel också. Hur skulle du säga att stämningen har varit på isen sen slutspelet och sen matchen då i november? Mot Skellefteå då, tänker du? Ja, nej, men det tar väl tag lite där. Man kommer ihåg de känslor man hade då, så det blir ju extra hett att möta dem. Men det är vissa spelare som har lämnat, men vissa är kvar, så man får hitta nya spelare att ta tag i liksom, som har kommit dit också.